Idag är jag tillbaka efter 2 veckors YouTube-semester. Jag heter Åsa Sjölander och du har kommit till min målarkanal. Idag ska jag måla ett lugnt landskapsmotiv och jag använder ett papper som heter Ars. Ett annat än jag brukar göra. Det här är väldigt mjukt och slätt. Och jag väljer att inte spänna upp det utan jag fuktar på baksidan. För då sitter det som klistrat på den här plastskivan. Och så stryker jag alltid framsidan på pappret för att jämna ut limningen. Det här är färgerna jag använt. Och så etiketten på pappret längst till vänster då. Och jag kommer blanda färgerna hejvilt så det är inte alltid så lätt att se vilka jag använder. Men vi börjar enkelt med den släta bakgrunden. Jag målar uppifrån och ner och sköljer penseln mellan färgerna. Även om de ska flytta ihop. Så blått, rött och gult. Då använder jag samma färger för himlen som sen speglar sig i vattnet. Jag använder en så kallad modlare när jag målar. Och just den här har jag köpt på Göranssons färg här utanför Falun. Men jag har länkat till en liknande pensel i beskrivningen nedanför. Ifall du inte är från Dalatrakten. Nu börjar jag bygga upp speglingar i vattnet. Och gör även ett berg medan färgen är våt. Då får jag en mjuk kant. Vilket är bra på det som ligger långt borta. Här har jag ett hushållspapper så jag suger upp färg där jag vill ha lite speglingar, lite ljus i vattnet. Går över till en mindre pensel. Jag ska göra ett till berg lite grönare eftersom det ligger närmare. Men den lilla penseln gör att jag blir väldigt darrhänt så jag byter tillbaka till den stora. Den ger bättre stöd om man är lite skakig som jag är. Nu ska vi låta det här torka, så jag tar en liten lunchpaus. Nu har färgen torkat, så jag ska måla över vattnet med lite grejer som jag vill ha i förgrunden. Och då försöker jag först med en grön färg, men jag ser att jag har blandat för svagt, så nu blir det bättre. Det gäller ju att färgen är ganska stark om man vill täcka över ett tidigare lager. Och nu försöker jag se motivet medan jag målar för att se var jag ska placera den här gröna marken. Någonstans. Jag vill att man ska kunna följa vattnet med ögat så att det ska finnas en balans. Så då gäller det att hänga med och titta medan man målar. Och så lägger jag i brunt och så kommer det lite gult också. För att
visa ögat att det här är mark. Det kan vara gräs, det kan vara lite jord. Och så ruggar jag till konturerna här på kullarna. Så att det ser lite mer naturligt ut. Och nu ska jag gå i med en pyttepensel som är spetsig. Då kan jag göra grässtrån lite här och var. De är bra att låta återspegla i vattnet. Så man får ännu en hint om att det faktiskt är vatten. Och för balansens skull så blir det även en liten ö här till höger. Nu tror jag att jag har pillat färdigt på den här. Jag hoppas att du får lite tid nu i sommar att leka med måleriet. Det här motivet kan ju faktiskt varieras på många olika sätt. Vi ses igen nästa måndag. Ha det bra så länge!